fan, jag är ju ett geni, men det tycker inte hårgänget. Det är den värsta kris jag haft när jag plockade sillbär ute i estländska skärgården 1971. Kom igen nu, Peter! Tänk! Här är en lyxstolpe. Jag glider in här och döljer upp mig själv. Nu ser de bara hästsvansen. Jag har bara en häst här. Jag funderar ut vad jag ska hålla på med här. Stillheten. Det vackra Östermalms ljuset. Ah, det doftar till och med äppelpaj och överklass. Det uppskattar jag. Folk åker pansarvagn till jobbet. Så ska det göras. Är det ett bioprogram? Jag har inte varit på bio sedan jag var liten pojk och såg Fröken Matildas karamellslunga. Mycket bra film tyckte jag då, men då var jag ung och naiv. Tre solar, vad är det för trams? Varför ska man ha just tre? Man kan väl lika gärna ha fyra. En episk medeltidsdram. Det kanske är någonting. Att jag gör en film som är jättegrandios. Jag ska bli frisör, regissör. Jag ska bli! Där är min lägenhet. Den ligger på plan 1. Det är en bra lägenhet. Det är väldigt bra att ha en lägenhet på plan 1. Det var därför jag köpte på plan 1 för 500 kronor ett paket ballerinakex 1982. Ja, där är ju en biografbio. Det blir perfekt, jag går dit. Hallå där, konduktören. Goddag. Ett stycke biografbiljett, tack. Jajamän. Fakturera hockey undercover eller något skit. Jag har ett gammalt företag. Tack så mycket. Ja, perfekt. Är agenten här? Nej, bra. Nej. Alltså, jag gillar ju inte att vara på bio. Man sitter ju still här. Man blir ju ett mål. Ja. Ah, det där var smart sagt. Det ska jag kopiera. Det var smart. Det är utvecklingsbar. Det där är tråkigt. Man får inte ha med så tråkiga saker. Det ska vara roligt. Min medeltidsfilm. Det ska vara ännu coolare. Mer blod. Mer död. Mer rikedom. Jag ska ha 50 solar. Och jag ska ha 70 vakter. Och 73 000 ostar. Och jag ska ha huvudrollen. Jag ska vara kung Peter av Slätte. Fan. Hur är det med listerna i kasern? På mig hela tiden. Ja, vad fan, det kliar i näsan. Jävla äcklig geni. Där har du. Sitt inte och hyssa kung Peter. Det är så här alltså. Jag har fått en ny cover och jag ska jobba som gargassör. Och då gör man filmer. Och ni ska jobba med det. Som skådespelare till det här. Grejen ska blinka ut. Nej, skit jag. Nu är det så att ni anställer mig. Ni är löneslavar. Löneslavar? Så ni är lägre stående individer som ska jobba åt mig. Jag tycker en jävla sätt. Alltså, ni har inga rättigheter. Ja, men du vet, Peter är ju från en annan värld. Han är ju från överklassen. Och nu har jag gett er jobb. Ja, men jag tycker ändå det är fräckt, Kjell. Så nu ska vi alltså ombord här på en färja. Hoppas de har rökrutor på färjan. Och där på den båten ska jag låsa in mig i en lyxhytt. För jag ska skriva själva filmen som jag ska gargisera. Några frågor på det? Hoppas jag inte. Får vi nog veta något mer om filmen då? Nej, ni får inte reda på någonting nu. Mildis grej, smart grej. Jag vill veta vad jag ska ha för roll. Vad jag ska göra. Ja, men det där får vi ta sen, Birgitta. Det är... Så är det. Jag vill veta vad jag håller på med. Jag är en sån kvinna. Får jag en cigarett till exempel, då ska jag veta att jag tar en cigarett. Vad sjutton är det som pågår? Öppna bogplåten och rostvisiret så vi kommer på här. Fan! Stanna hissen! Håll inte på med fönsterhissen. Nej, men vad fan, du händer igen? Starta! Vet du, du har klämt din näsan. Bort! Hiva ner den för helvete! La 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 la